Det här är kanske för mig personligen det viktigaste jag varit med om i mitt professionella liv, att få se till att det här bygget blir av. Det är en helt otrolig mötesplats. Jag heter Johan Tysk och jag är vicerektor för teknisk naturvetenskaplig fakultet här vid Uppsala universitet. Det häftigaste med nya Ångström är att vi samlar så många olika verksamheter under ett tak. Det ger god möjlighet till tvärvetenskaplig forskning och vi har moderna undervisningslokaler som ger möjlighet för studenterna att arbeta mer aktivt med materialet. Jag heter Peter Boman och är marknadsområdesdirektör på Akademiska Hus. Vi jobbar med att utveckla kunskapsmiljöer och för oss så innebär det att vi kunnat verkligen skapa nya miljöer för utbildning och forskning här på Ångström laboratoriet, och det är en väldigt stolthet och glädje för oss att kunna jobba med det här projektet. Vi vet att här vid Ångström bedrivs en väldigt framgångsrik och spännande både forskning och utbildning, och vi hoppas verkligen att den fysiska miljön fortsätter fram och ska stödja den utvecklingen. Det som gör det här projektet så lyckat är att vi från allra första start har jobbat tillsammans mot ett gemensamt mål. Alla involverade har verkligen visat engagemang för att vi ska skapa de bästa förutsättningarna för forskning och utbildning framåt. I den här byggnaden som omfattar totalt 100 000 kvadratmeter samlar vi IT, fysik, kemi, matematik, materialvetenskap, elektroteknik, samhällsbyggnad och industriell teknik. Och det är ett bygge som har få motstycken i norra Europa. Vi tror att det här kommer att locka svenska studenter, svenska forskare, men också locka internationellt. Det här kommer att göra teknik och naturvetenskap synligt, och vi hoppas också att det kommer att stimulera det lokala näringslivet. Ja, jag tycker Foucault-pendeln som vi kommer att ha här i hus 10 symboliserar samverkan mellan teknik och naturvetenskap som är väldigt centralt för vår fakultet. Jag heter Carolina Välby och jag är programansvarig professor för forskningsprogrammet inom datoriserad bildanalys och människa-data-interaktion. Det känns jättespännande att vi ska få flytta in här i nya Ångström. Ja, det har varit väldigt kul att kunna påverka miljön som vi ska flytta in i. Inom vårt forskningsprogram så har vi forskning inom social robotik som bedrivs av Ginevra Castellano. Och hon har då fått vara inblandad i att bygga ett helt nytt labb för sin forskning inom social robotik. Och bland annat då så finns det en miljö där man kan studera människor som interagerar med de här robotarna. Ja, dels så kommer det byggas ett visualiseringslabb här på bottenvåningen, och det känns väldigt kul för min egen forskning som handlar om bildanalys och livsvetenskap, och verkligen kunna visa resultaten på ett storslaget sätt. Sen så känns det väldigt roligt att hamna i samma byggnad och komma närmare forskare från många andra forskningsområden, vilket då kan öka interaktionen och samtalen, de här spontana mötena över lunch och fika och så vidare. Det känns jätteroligt. Det finns goda möjligheter för det i den här nya byggnaden. Och sen också interaktion med studenterna såklart. Jag heter Henrik Lundin och är affärschef på NCC i Uppsala och ombud för projektet Ångström laboratoriet. Här på Ångström bygger vi två stycken nya byggnader, hus 9 och hus 10, på totalt 30 000 kvadratmeter nya lokaler för forskning och utbildning. För oss på NCC innebär att bygga samverkan att vi får vara med tidigt i processen och planera hur vårt arbete ska genomföras i projektet. Att vara en del i ett samarbete med Akademiska Hus och Uppsala universitet gör arbetet mycket roligare för inblandade personer och lägger grunden till ett bättre slutresultat. Jag heter Henny Henriksson Larsson och jag pluggar masterprogrammet i hållbar utveckling. Vi studenter har varit med från projektets början och till att vara med på alla beslut. Så vi har varit med och valt allt från möbler till hur klassrummen ska se ut. Det bästa vi studenter har varit med och påverkat är när en grupp studenter har varit med och verkligen drivit frågan att vi måste ha kvinnliga forskare och framstående kvinnor inom teknik och vetenskap som namnger de här salarna. Så vår största sal, aulan, kommer namngivas efter Eva von Bahr, som var den första kvinnan som tog en docent i fysik här vid Uppsala universitet. Det jag ser fram emot mest är att få ta del av de klassrum som vi har skapat. För vi har skapat dem för att
ökar interaktionen mellan studenter så vi lär oss mer av varandra och inte bara lyssna på en föreläsare. Vi är sociala varelser, vi behöver träffas. Jag tror att de här slumpvisa mötena, de oplanerade mötena mellan forskare och studenter kommer att göra det här till en fantastisk plats för forskning, utbildning och innovation.